Mellanrummet är ett projekt med det största syftet är att utveckla nya insatser som då i omfattning ska ligga där i mellanrummet mellan öppna insatser och placering. Kan du berätta om den här stödinsatsen då som ni har jobbat med tillsammans? Vad är det för någon insats? Ja, det är ju en insats för ungdomar. En insats som ska täcka upp en del i det mellanrummet kan man väl säga. En insats som påminner lite grann om kontaktperson och kontaktfamilj. Men den är mer flexibel än en sån insats. Vad kan man säga mer? Alltså man kan väl säga att det är, fyller det här behovet av att ibland komma hemifrån till en trygg person. Ha någonstans att sova, någon att ringa. För oss blev väl starten av det stora när vi hade en workshop, det första vi gjorde. Och då träffades vi tillsammans, vi som jobbar på socialtjänsten, maskrosbarn och ungdomar. Och där fick vi möjlighet att tycka till och forma ramarna för hur vi vill att insatsen ska vara. Och verkligen sitta ner med ungdomar och prata med dem utifrån deras erfarenheter, hur de vill ha och hur det ska vara. Det vi är i nu är att pröva insatsen i en liten form, i pilotform. Så det är att utreda stödpersoner och att utreda ungdomar som behöver insatsen. Så det är 2019 den stora grejen. Två till tre stycken ungdomar som ska få insatsen. Jag tänker att man måste fråga ungdomarna och att jag tror att det handlar jättemycket om flexibilitet också. Att man kan nog tänka annorlunda även kring de insatser man har idag. Om man öppnar upp för att kan vi vara lite mer flexibla? Kan vi fråga hur ungdomarna skulle vilja ha den här insatsen? Måste det vara så att kontaktfamilj är att det är bestämt innan? Kan det vara mer flexibelt? Och att göra ungdomar och barn delaktiga under hela processen och att få vara med och designa sitt egna stöd, tänker jag.